ni på SS. Det är Elin Andersson här. Jag tänkte bara säga hej då ordentligt eftersom CML slängde ut mig. Jag ville bara säga att det har varit kul att komma in här och prata lite Thailand. CML sa att ni medlemmar inte ville ha mig kvar här och det respekterar jag. Så jag ska hålla mig borta från forumet i fortsättningen. Alltså, det var roligt att prata med och som uppskattar min närvaro på forumet vill jag skicka en sista hälsning till. Tack för svaren på mina frågor om hus, bilar och motorbikes. Och killen, lycka till med boken.